хуёвый идиот. Ja, kom igen! Ja, kom igen! Ja, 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 ja! Vad fan ska jag göra för något då? Ja! Kör bara! Kom igen! Jag vågar bara ha lite kul! Du tror att i grannens vatten i sjögräset alltid grönt. Du drömmer att simma upp dit, det är inte mödan lön. Nej, se dig omkring i viken, här finns ingen ytlighet. Du kan inte bli besviken, det framgår med tydlighet. Havet är djupt. Ja. Nere på botten, här är det toppen, sitta och njut. Hej. Hej. Det här är ett meddelande till Gustav Kumli. Jag tänkte bara säga att... Flatsvitt! På land finns bara spring, möda och slit för ingenting. Men under ytan, där kan man spela havet i djupan. Här nere i fiskarbladan, här simmar man kring frihåll. Men fisken på land är ledsen, där simmar man i en skål. Men fisk i en skål är lycklig, det blir mycket värre sen. En dag när familj är hungrig, när man har fått tallriken. Åh nej! Havet är djupt, havet är djupt. Ingen kan ta oss från så hos i en lagun. Folk har recept i någon bok, men vi kan fly från trav och krok. Inga bekymmer, vi bara... Anton, vart är vi? Han skrattar för mycket. Spevar Films i Orsund.